What's cripping? Okej, så idag så ska vi bada och ha kul. Super mycket mer. Mycket. Idag är på mig Justin Bieber tröja, shorts, och kalsonger, strumpor, skor. Jag har Andreas skitiga Wans på mig. Wans. En tjock Wans tröja. Ain't no such thing as halfway crook, du vet. Hugo Boss väska. Men du måste ju förklara. Har du faktiskt solbrillor från Gucci, guldiga. Ett örhänge från Dior. Du vet, det är bara drip idag. Ja, glöm inte. Badbyxor från Adidas, alltid 3 streck på min dress. Nu har vi köpt alkohol. Följer jag nykterist så jag dricker bara Fanta. Löka fucking dalahäst. Ett tåg. En tjej. En bil. En Rubiks kub. Ute gym. Oh, what the fuck, det är äckligt. Det är jätteäckligt vatten, det är ju typ brunt. Ja. Det är helt okej. Okay. Fina badbyxor, det är mina byxor. What's cripping? Crap, crap. Wow. Okej, så nu... Det är för att fixa rätt bra sönder, så han måste se helt fuckat hela tiden. Sanning. De här styrka, så det är fan fuckat och jättevackert. Men nu ska vi åka och, eller gå och handla pasta. För det har vi glömt att göra. Eller? Ska vi köpa något mer? Vi har ju ändrats kort, så vi kan köpa vad vi vill. Sanning, vi ska köpa... Jävlar. Oj. Jag vill finna bilen. On the way. Det är bra vinkel, jag ser ingenting. Ja, där. Nu är vi on the way to the pasta. So we are going here. Well, here is the pasta. Okay, so shall we take 2 for 2? No, I think it's too much with 2. But it's... Maybe only need one is 18. Yes. But you don't save it much, but it's better to take... No, we can take 2. Yeah, because we're going to be here tomorrow also. Yes, and this evening. Yeah. Yeah. Vi kände att vi ville ha lite mer spaghetti istället för något platta grejerna, så hur många behöver vi? Vi tar 4. Okej. Okay. Det här är 4. Ja. Det är styrka på det här, så jag ser inte på långt håll, så jag ser inte ens vad det står på vänster där. Vänta, jag ska titta. Ja, men Johannes, då drar vi till vår bil och hoppar in. Vänta, låt oss vara dricka klart nu, sen åker vi. Ja. Klara är dum i huvudet, för hon har gjort bolognese utan bacon. Det är bara pasta. Hon heter Embla! Embla. Det är fucking pasta carbonara. Carbonara ska vara bacon. Inte om man är växt med ja. Sorry. Ja, jag ska göra spaghetti med köttfärssås, men jag är vegetarian så jag äter bara spaghetti. Nu måste vi göra bacon själva. Nu, håll i. Tja, blogga. Nu sitter vad gör vi för något? Kan du berätta för mig? Ska steka bacon. Steka bacon. Jag har gjort carbonara, men jag är vegetarian så att jag äter inte bacon. Men det var carbonara utan bacon. Det ser lite äckligt ut. Det kan må vara så att vi bor, men det behöver vi ta med i vloggen. Och idag har vi varit och badat. Det har varit jättetrevligt. Och vi hörs sen. Ja, hallå vloggen. Vi är redo för middag.
Klockan är fyra. Vi har redan hunnit göra andra saker. Och nu är det dags att lägga i smör. Men vi hade inte hittat smöret. Men nu har vi hittat smöret. Så de ska äta smör. Fast det gör inte jag. Jag är inte så elak och äter smör. Och bacon. Lycka till grabbar. Hej då. Hur stänger man av? Okej, så de här luktar som... De här luktar fan satfläsk. Alltså om du skulle lukta på dem, då hade fan spritt. Så vi lägger på de här goda först. Och sen, vi ska äta de här. Sen ska vi ge det där till resten. För vi är sorry ni som äter här. Men ni har inte mat. Jävlar vilken bra kväll. Vilken fin färg. Jag förstår inte att ni inte äter lik. Det är inte lik. Så nu som de här jävlar, de blir helt annorlunda nu. Fan fula. Ja, fan, de blir ju breda de ju... och smala. Ja men nu är de helt... Vad fan är de det? De där är för brun. Vad händer? Fan. Ja, alltså, det bara snuskar sig. Var det bara fyra bacon här och nu ser det ut så här? Nej, det är ett helt paket. Ja. Det är inte på att se. Ät godis istället. De här blev vi veganska, så köp de här. Ni ska höra vad veganer sa, ni som hur gott det här var. Det är jättegott, men det är väldigt hemskt. På bara. Nej, alltså, den hamnade inte på. Åh, det är bra. Oh. Va? Det där är mina spagettisar. Nej. Ni köpte dem nu. Ni köpte de här. Var är mina då? Du, de här är inte veganska. Var är min lunch? Det här är oveganskt. Nu ska tyvärr André dra eftersom han har bokat fel som han är korkad. Så hej då. Ja, hej då Niklas. Nu känner jag att jag är väldigt ansvarig för en gångs skull och diska som du ska göra. Och det är på riktigt faktiskt. Fast vi har en diskmaskin men jag känner så här. Jag har städat det här. För en massa skit. Jag ska få ordning på det här köket. Håll ut. Hej! Hej! Okej, så nu har jag diskat allt det här till dem. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Och de andra är och ska köpa takeaway sushi. Jävlar, det såg ut som det var. Det var bara jag. Så, och jag gillar inte sushi så de köper billig pizza till mig. Så vi ses när jag har pizza. Nu menar goda billis här, så nu jävlar ska jag sätta in mikroboxen i den. Ska se om jag lyckas då. Då gör man... Vadå pressstart? Fucking fuck! Vad har du för mig? Pressstart. Vilken lyxig middag du undrar dig, Niklas. Oj. Härligt bra. Fuck. Ja. Nej, jag lyckades. I did it. Nu är min bild klar. Fuck. Nu är min bild klar. Fuck. Jävlar vilken... Jävlar. Åh jävlar. Wow, nu är min bild klar. Jag fick pizza. Och Mille fan köpte pizza istället för sushi.